Hej. Vi vill bara berätta att ni har aldrig fått se våra ansikten eller någonting är bara för att vi får inte visa. Om vi visar kanske någon hackar och sen så tar våra ansikten och lägger det på en jätteäcklig bild. Och vi får inte säga våra riktiga namn heller. Så att ni får bli kallade för Skruven och Armando. Alltså jag kallas för Skruven och ja, jag är Armando. Sen så har vi Skruvens lillebror som också heter Munke. Kallas då. Ja. Men tack så mycket för att ni har tittat. Prenumerera gärna och sätt like. Ja, sätt like om ni gillar oss. Tack så mycket ni som har prenumererat på oss. Vad kan vi göra?